Ja, god morgon från Hulta Bollaby Golf Club den 11 april. Och som ni ser bakom mig här, då har vi frost igen. Så banan är stängd för tillfället. Vi hoppas att kunna öppna runt kring 9-tiden. Du kan ringa in till reception från 800 till 033 20 43 40. Då får du information om din starttid. För Hultas frostregler är så här enkelt. Alla starttider förskjuts. Max en timme kan jag tänka mig, kanske 45 minuter. Men som sagt, ring in till reception så får du besked om vad som gäller för din starttid. Det kommer nog bli en fin dag tror jag. Och det blir en golfdag igen på Hulta Bollaby Golf Club. Kom ut och häng på klubben innan du ska spela. Carina öppnar klockan 8. Kan du ta en kopp kaffe? Och har återigen en underbar golfdag här på Hulta Bollaby Golf Club.